Ja, nu tog jag lite bilder på jul och stakarna och stjärnor och ljusen här, som jag ska visa. Ja, han far som det. Ja, visst är det fint. Guldbotten här. Så har vi silverbotten här. Kolla om jag har fint. Titta vad fint. Så har vi det röda biten. Titta vad fint. Visst blir jag vacker. Jag är fin. Så har vi det röda biten. Ja, titta. Silver, så är det gott. Så är det. Damn it. Ha det bra. Hejdå. Titta vad fint. Kolla. Titta vad fint. Kolla. Vad fint va. Kolla vilka fina jag har. Vad vackra. Kolla vad fint. Så fint så här ser det ut.